Det är en föreställning som utspelar sig på Arranöarna på Irland. Mitten av, alltså sekelskiftet, 1800-1900. En fiskeby. Hon jobbar där på ett värdshus med sin pappa. Inkommer en kille som har vandrat jättelångt och säger att han har haft ihjäl sin pappa, huggit ner sin pappa. Och han blir... Han blir då väldigt så här, han blir liksom hjälte i den här lilla byn för det han har gjort. Vi medverkar alla. Vilken pjäs? Här. På Stockholms stadsteater. Som heter... Sex... Droger... Bort. Sex droger är valt. Vad är nu detta? Berätta. Ja, det är en stillsam pjäs om ålderdomen. Som handlar om 3-85-åringar som bor på samma äldreboende. Ja, vad ska man säga? Jag ville göra en pjäs om gamla människor. Det är väl en lite det mentala arvet, alltså socialdemokratin och kristendomen eller protestantismen då, som väl Sverige vilar på mycket, i alla fall det gamla Sverige då. Det är klart att det här handlar om de människorna som har levt för stora idéer, tankar för kommande generationer, när de plötsligt börjar skita i, liksom, klippa bort det och tänka att vad fan, jag ska bara tänka på mig själv, så att säga. Och jag tror det kan bli oerhört, det blir ju en väldigt stark effekt då när de här gamla, riktigt gamla människorna börjar göra såna här uttagna saker. Börjar med droger eller börjar med våld och sånt där. Det finns en väldigt kontrastverkan där. Alltså föreställningen kommer ju jobba väldigt starkt med en slags frontalkrock mellan det här gamla äldreboendet, de gamla människorna, det gamla, och en väldigt attackerande, ung, aggressivt formspråk, om man säger. Så det kommer bli väldigt... spänningsfält där mellan, som jag tyckte var intressant att krocka med, om man säger så. Vad inte att du bryr dig direkt. Va? Här intresserar jag mig för ekonomiska framtidsmöjligheter. Ha? Jag är beredd att jobba, jag är beredd att satsa, jag är beredd att ta risker. Och det enda du kan tuta ur är din slakpitt. Det enda du har att säga är att du inte längre vill hålla på med det som jag håller på med. Här har jag hittat ett sätt att försörja mig och då ställer du dig i vägen för mig. Du står i vägen för mig! Det är tråkigt! Precis! Så jävla sant, du är en tråkig fan! Det handlar om två bröder. Egentligen är det ett familjedrama, men de drar med sig en hel del historia som gör att det försvårar deras omständigheter för att lyckas med livet. Det är vad det handlar om. Och så blir det musik av Peppa Di. Hur blir det då? Nej, men det är väl ett försök, ska jag inte säga. Vi har redan jobbat och det funkar jättebra. Just att dels vara i tiden, men också att ta hand om rötterna, att det finns liksom introcklat, integrerat hela tiden, invävt i berättelsen. Så det kommer att hända mycket rent musikaliskt också.